Takk for det. Hörs jag? Hörs jag? Nå høres vi. Jättebra. Och så tänker jag att jag delar den här om allt funkar väl. Nu ska ni se min skärm, va? Visst är det så? Underbart. Nej, du har alldeles rätt att jag ju tidigare ledde en svensk tankesmedja där vi var stolta att ha norska Zero som kollegor och då ofta jämförde Sverige mot Norge i en slags vänskaplig konkurrens. Nu är jag Chief Sustainability Officer eller bärkraftschef på Sweco som ju är stora i Sverige och i Norge, vilket betyder att jag inte längre behöver låtsas att Sverige är bättre när vi inte är det eller avundas Norge när Norge är bättre, utan det blir ännu tydligare för mig att det här utvecklar vi förstås tillsammans. Och jag är väldigt glad att ha fått vara med på denna klimafrukost nu på morgonen och lära mig mycket av det spännande som händer i Norge. Därför att jag är övertygad om att när vi lär av varandra så kommer vi snabbare framåt. Och tänk att jag ska kort ge lite ur ett svenskt perspektiv vad jag bedömer att vi gör som är relevant ur ett norskt perspektiv. I vissa fall kommer ni känna, ja men där är Sverige någonting bättre, det kanske vi ska ta efter. I andra fall kommer ni att känna, ja men här ligger vi längre fram i Norge. Och då ger det kanske också en knuff framåt att göra ännu mer. Jag brukar ofta få kritik på den här typen av konferenser för att jag inte berättar alls vem jag själv är. Men som tur är nämnde du ju redan att jag tidigare ledde en grön och liberal tankesmedja. Nu hållbarhetschef på Sweco. Kom nyss ut med min bok Klimatsynda som inte finns på norska än, men som handlar om hur vi tar ett bättre grepp om klimatfrågan så att många fler vill göra mycket mer, mycket snabbare. Och alla de grejer jag gjort tidigare har handlat om vikten av att sätta tuffa, långtgående mål. Men nu i min strävan att kunna göra skillnad för klimat och bärkraft och cirkularitet så upplever jag att det är mindre viktigt för mig i alla fall att vara med på ett ställe där man höjer målen och ambitionerna och mer viktigt att vara med att leverera på de mål som redan har satts. Norge, intressanta klimatmål, Sverige, långtgående klimatmål, EUs gröna giv, den Green Deal, klimat slutförhandlas nu om ett par veckor och Parisavtalet som ni vet har the year of enhanced action nu. Så nu gäller det att vara på ett ställe, bedömer jag, där man verkligen är med att påverka i rätt riktning och inte bara sätta mål. Och då är byggsektorn som vi redan hörde tidigare i morse helt central därför att vi står för en så stor del av världens klimatpåverkan och dessutom är vi så nära medborgarna så att man snabbt kan sätta en signal om omställning. Och Sweco som Europas största tekniska konsultföretag känns också för mig som rätt ställe att vara därför att vi är med i så oerhört många av de processer som är viktiga för att klara klimat- och bärkraftsutmaningarna. Strikt ur ett svenskt perspektiv så tycker jag att det känns som att vi har kommit en bit på väg. Liksom så många andra länder så lade regeringen alldeles nyss statsbudgeten, budgetpropositionen, som man i svenskt fall vet går igenom för att den har i allt väsentligt majoritet bakom sig. Det var den största budgeten någonsin, mycket på grund av reformutrymmet man gav sig själva för att hantera coronapandemin. Och i denna den största budgeten någonsin med det största reformutrymmet så är det också den grönaste budgeten någonsin, den största satsningen inom hållbar omställning, inom klimat och miljö, cirkularitet och så vidare. Här har vi utgiftsområde 20 i statsbudgeten för budgetproposition 2021. Där finns miljö och naturvård och liknande. Men tar man infrastruktur, tar man energisektorn, tar man bostadssektorn och liknande, ser vi samma snabba ökning för det gröna och det hållbara. Och den ökningen är ju egentligen ännu större än vad den syns vara. Därför att mycket av det man tidigare behövde stimulera med statspengar löser sig ju numera självt av det enkla skälet att det är lönsamt. Den frågan hörde vi också alldeles nyss i ett annat sammanhang här på frukostseminariet. Så att det är verkligen en stor satsning. Och fokus hörde vi i regeringsförklaringen här i Sverige, vi hörde från oppositionspartierna också. Det är någonting som är ganska likt det man hör i EU-kommissionen från von der Leyen och faktiskt också i Joe Bidens presidentkampanj Build Back Better. Vi ska utnyttja den i grunden förstås oerhört tragiska situation vi befinner oss i med en pandemi vi fortfarande inte har full koll på. Åtminstone ska det leda till att vi får en bättre återstart än det som vi hade innan. Finanskrisen för drygt 10 år sedan, ja, då gjorde vi bara samma sak som efteråt som vi gjorde innan krisen.
Och vi är alla överens om att det kan vi inte göra om. För nu har vi bara 10 år på oss att klara Sveriges avgörande 2030-mål för klimatet. EUs gemensamma mål 2030 för klimatet som håller på att färdigförhandlas. SDG:na, Sustainable Development Goals, löper också ut 2030. Och 2030 är ett märkesår också för Parisavtalet. Så att vi måste rappa på i klimatomställningen. Och en nyckel för att förstå de svenska satsningarna från regeringens sida. Jag företräder inte alls regeringen. Vill gärna berätta detta ganska rakt upp och ner utan att värdera det. Så att vi förstår bara grannländer emellan vad som är utgångspunkterna, vad man satsar och så vidare. De tre svenska utgångspunkterna, så som jag läser in det, är att de satsningar man gör ska ge jobb. Vi står just nu och balanserar om vi ska tippa över 10% arbetslöshet eller inte i Sverige. Regeringen har målet Europas lägsta arbetslöshet och vi är en bra bit därifrån, vilket betyder att det som skapar jobb går före i kön, så att säga. Vi har en lite liknande diskussion än jag ibland följer i Norge om hur ska vi få hela landet att leva bättre och minska klyftan mellan stad och land. Så att satsningar som inte bara handlar om storstadsområdena utan ger genomslag i hela landet kommer också att ha prio. Och så som tredje prio, klimat. Där vi ser både att det handlar om utsläppsminskningar och klimatanpassning. Mitigation and adaptation för att prata FN-språk. Den här bilden är inte från i somras utan från 2018 års rekordvarma sommar i Sverige och i Norge. Med torkan, nödslakten, missväxten, bränderna. Och det där har vi fortfarande ganska färskt minne i Sverige. Vi satte också värmerekord 2020 under sommaren och vi satte all time high för varmaste oktober alldeles varmaste september, förlåt, alldeles nyligen. Så att de tre är liksom knäcken för att förstå vart Sverige är på väg någonstans. Och det finns mycket jag skulle vilja prata om, men om jag ska lyfta fram bara 4 S i den svenska kortleken, där jag tror att vi möjligen kan vara relevanta för omvärlden och där jag tror att vi kan hitta samverkan Sverige-Norge, så är det de följande 4. Den första ingången är miljonprogrammen som man kallar det i Sverige. Husen som är ungefär jämngamla med mig och så får ni titta på skärmen och gissa vad det innebär. Nej, det som är byggt ungefär kring 70-talets början. Huvudsakligen ser det ut så här. Vi behövde snabbt bygga bort bostadsbristen och de här är idag i stort behov av renovering och i en fantastisk potential för energieffektivisering. Och energieffektivisering är ju spännande nu därför att tills alldeles nyss handlade det i ett svenskt och förmodligen norskt perspektiv nästan bara om att skydda sig mot kyla. Det har vi byggt någorlunda bra i Sverige genom åren. Men energieffektivisering nu, efter rekordvarma somrar, handlar plötsligt också om att bygga bort risken för värmeslag för boende. Där vi på Sweco alldeles nyss i vår Urban Insight-serie kollade vad är folk oroliga för i boendemiljön och då är det väldigt många som säger att man är orolig för plötslig hetta där man inte alls bedömer att man kan påverka sitt boende. Så denna renovera miljonprogrammet, ja det har i princip 1 miljard kronor 2021, 2,5 miljard 2022 och åter 1 miljard ungefär 2023. Är man lite cynisk där kan man tänka, ja, 2022, det är ju då det är val i Sverige, val till riksdagen. Men det är också så faktiskt att det tar lite tid att komma igång. Så sammantaget är ju detta en väldigt stor satsning. För tänk en statlig delfinansiering, då handlar det totalt om 10, 20, 30 miljarder någonstans i satsning på miljonprogrammet. Det andra som redan nämndes i inledningen här och som vi har jobbat ett par år i Sverige är detta vi kallar Industriklivet. Att satsa på industrins omställning till hållbarhet. Det fick 300 miljoner förlåt, 2018, dubblades 2019 till 600 och så vidare. Och nu är det uppe i 750 miljoner kronor i statsbudgeten. Och igen bara delfinansiering, så totalsatsningen är mycket större. Och fokus hittills har varit att vi ska ta fram det fossilfria stålet där SSAB berättar att det finns i kommersiella kvantiteter kring 2026. Och det är ett stål till stora delar ägnat just åt bostadssektorn. Det fungerar inte lika bra till exempel att göra järnvägsräls av, så om Sverige ska bygga höghastighetståget, ja då får vi leta antingen fossilfritt stål någon annanstans, vilket vore ju en nesa och tråkigt.
eller så får vi inse att det blir storm med fortsatt klimatpåverkan. Och den vi ser att Skanska och andra aktörer, och ni känner säkert väl till det, tar nu fram cement och betong med väsentligt lägre klimatpåverkan. Och i nästa steg så ser vi att till exempel Heidelberg Cement, eller Cementa som de fortfarande heter också, ska ta fram CCS-teknik för cementen och vill vara först ut i detta. Och där är ju kopplingen till Norge högintressanta, för att i närtid så tror vi att koldioxiden blir någonting som vi skickar till Norge och betalar Norge för att ta hand om, så att vi gemensamt löser klimatutmaningen. Där ju FNs klimatpanel står fast i nästan alla sina scenarier att ska vi klara klimatutmaningen, då måste vi också plocka ner koldioxid ut ur skorstenarna, ner i marken, och kanske ut ur atmosfären rent av och ner i marken. Och Industriklivet vidgas och utökas nu och kommer att få större betydelse för bostadssektorn framgent. Det tredje S-et i leken som jag vill nämna är sanering av förorenad mark. Där vi har oerhört stora gamla synder och skulder att bättre hantera. Och det där är väldigt mycket i linje med det som jag inledde med att säga, att vi vill göra saker som ger jobb i Sverige. Och förorenad mark, det är per definition någonting som finns hos oss. Och det är någonting som är ganska arbetskraftsintensivt och direkt kopplat till nybyggandet av både bostäder och nya industriområden. Sammantaget ungefär 1 miljard svenska kronor i satsningen över ett antal år för att hantera detta bättre och mer sammanhållet. Och någonting som man tidigare har lite grann inte velat se, utan tyckt att det där låter vi ligga. Så jag är lite stolt över denna faktiskt, att man äntligen tar tag i sånt som legat allt för länge. Det fjärde S-et i leken, och här tror jag att vi i Sverige verkligen har inspirerats av Norge, är en starkare satsning på gröna arbetsmaskiner. Där vi i Sverige länge har haft, inte länge men ett par år, haft ett bonus-malus-system för fordon med en kraftig bonus på de grönaste bilarna, elbilarna, hydrogenbilarna, finansierat av en kraftig malus på bilarna med högst utsläpp. Och nu gör vi en variant av det på arbetsmaskiner och andra tunga fordon med starkt fokus på eldrift och huvudsakligen en bonus till en början, alltså inte lika mycket jobb på malussidan. Och det här gör vi inspirerade av när man i Norge ser gröna arbetsplatser där det bara är eldrivna grävmaskiner till exempel. Det har vi lärt oss tydligt från Norge att detta går att göra. Men vi gör det inte på exakt samma sätt. Vi gör det inte arbetsplats för arbetsplats, utan vi gör det maskin för maskin och stimulerar en omställning där. Det finns mycket annat som jag skulle vilja nämna också, men jag nöjde mig med fyra. Vill ni kan jag fördjupa till exempel den utökade satsningen på solceller eller andra delar i omställningen. Men jag tyckte fyra var lagom att nämna. Och så är det tyvärr så, oss emellan på en klimatfrukost, att det är inte så att allt ser jättebra ut, utan jag är inte lika nöjd med några andra delar i budgeten. Och det som känns absolut sämst, spader två för mig, är det kraftigt minskade anslaget i Sveriges statsbudget till klimatanpassning. Vi har ju sett förfärande bilder från delar av Norge med skred och liknande. Den här bilden är dock från Sverige, det händer hos oss också. Och sen har vi en klimatanpassning som handlar om bränder i våra för svensk ekonomi så viktiga skogar. Och den handlar om behov av att göra innerstadskärnor mindre torra, mindre varma, inte ha den här urban city heat islands. Och ändå så nästan halveras statsanslaget till klimatanpassning, vilket är mycket olyckligt tycker jag, och gör att man skickar tillbaka kortet och ansvaret till kommunerna som i många fall inte har möjligheten att jobba systematiskt med detta. Jokern, slutligen i kortleken, är den cirkulära ekonomin där nu Naturvårdsverket får uppdrag att ta fram förslag på lagstiftning och incitament så att vi får en cirkulär ekonomi. Och det gör vi därför att vi inte alls är så bra som man ibland i omvärlden har för sig om Sverige. Det står i Independent: Swedish recycling is so revolutionary the country has run out of rubbish. Och det stämmer att vi ibland importerar avfall för förbränning från bland annat Norge och Storbritannien.
Men det är inte mycket till cirkularitet över det, och vi ser framför oss, Avfall Sverige, branschorganet, också säger att det finns en bortre gräns för hur vi ska fortsätta att importera avfall för förbränning och hur vi ska fortsätta med de i grunden alltför linjära processerna. Så vi är inte så bra, men vi har numera en plan som togs fram av regeringen och lanserades den 10 juli, och då glömmer jag alla bort det, så att den återlanserades häromveckan bara. Där vi tar fram aktiviteter, resultat och sätter tydliga långsiktiga effektmål för en cirkulär ekonomi i Sverige. Och vi har, ni vet, den här bonaden man har bakom väggen är numera Sveriges vision, där vi ska ha ett samhälle där resurser används effektivt i giftfria cirkulära flöden och ersätter jungfruliga material. Och läser man det där sakta så ser man att det alltså inte bara handlar om att gå från linjärt till cirkulärt, utan vi ska också bli mycket effektivare. Det ska också bli giftfritt, alltså mycket ska faktiskt bort ur det cirkulära. Och de där kan ju ofta stå i konflikt mot varann, men här ska vi hitta vad som både är cirkulärt och giftfritt. Och vi ska vara effektiva, alltså vi ska använda mindre. Det ska inte vara bara att liksom flödet blir lika snabbt men cirkulärt, utan flödet ska vara effektivare och i viss mån långsammare. Och det här håller nu på att omsättas i lagstiftning, och jag vet att EU har ju också på gång en strategi för cirkularitet som ska bli mer och mer konkret. Och där tror jag vi ligger väl i fas, eller kanske rent av i bästa fall i täten av omställningen. Vi har fokusområden produktion och produktdesign, alltså tidigt i den industriella processen. Fokus också konsumtion, alltså ganska sent i processen. Se till att det är lönsamt att vara mer cirkulär, därför att när vi nu till exempel försöker bli bättre på att se till att det finns cirkulära flöden för plast, så hjälps det ju inte om det inte finns en tydlig efterfrågan i andra ändan. Och här har det brustit väldigt mycket i Sverige, vilket betyder att mycket av den plast man samlat in på hushållsnivå till exempel har sedan förbränts, bara därför att man hittade inga rimliga avsättningar för det. Och sen det giftfria som jag redan nämnde, med stark drivkraft att hitta innovativa affärsmodeller. Spännande för mig på Sweco, spännande för de tänketankers i Norge och Sverige som redan nämndes, och tillsammans tror jag vi hittar nya och bättre affärsmodeller här. Och vi hittar ju också att vår nya bank i en cirkulär affärsmodell blir de befintliga bostäderna. När vi letar rare earth metals, när vi letar litium eller kobolt eller mycket annat, då funderar vi på vad finns redan i tak, väggar och golv som vi kan använda oss av. Och när vi med BIM eller digitala tvillingar av bostäder och ordentliga förteckningar vet exakt vad som finns, i vilka kvantiteter och i vilka kvaliteter, ja då får byggnaden ett helt annat värde som det nya råvaruflödet. Om man flyttar det från den så besvärliga gruvan i Kongo eller Kina med allt vad det innebär för deras dominans på rare earth metals, till att återvinna det som redan finns i våra respektive samhällen. Då skapar man igen de här jobben i Sverige och Norge, och man skapar kraftigt minskad klimatpåverkan, och man minskar risken att vi bidrar till helt ohållbara arbetstillfällen på andra delar av jordklotet. Ett exempel på detta är batterifabriken Northvolt, som vi är stolta över att samarbeta med. Och de har en helt, eller om ni vill 0% ny affärsmodell, därför att deras batterier för elbilarna ska tillverkas fullt ut av enbart befintliga batterier. Och de håller nu på att säkra flöden av detta. Och det är så effektivt att till exempel den mängd kobolt som behövs i framtiden, räcker det med ett befintligt elbatteri för att kunna göra 10 i framtiden. Och det tillsammans, avslutande, gör att jag är övertygad om att vi nu är på väg in med oerhört olyckligt, coronan som nystart. Är vi på väg in i en mer cirkulär och klimatsmart ekonomi, där vi vill ha resursflödena närmare oss, vara mindre beroende av väldigt långa leverantörskedjor, och där vi har väldigt bråttom i klimat- och hållbarhetsfrågorna. Så rätt utnyttjat så kommer den här tragedin att leda till att vi, Sverige och Norge, kan ta täten i omställningen till cirkulärt, klimatsmart, resurseffektivt. Och jag tror att det är spännande att fortsätta den svensk-norska konkurrensen om ledarskapet, men också att inse att våra två relativt små marknader, när vi samarbetar så effektivt som möjligt, kan vara ledande i omställningen och kan vara förebilden för resten av världen som verkligen behövs just nu.
Tack så mycket.